Man kanske inte nöjer sig med att hyra sin bostad, utan man kanske vill köpa. Och man kanske inte vill köpa ett eget hus, utan man nöjer sig med att köpa en lägenhet. Och då är det ju naturligt att man tittar på det här med bostadsrätter. Och därför ska vi lära oss lite grunder kring det här med bostadsrätt. Väldigt kort egentligen, inte så mycket. Ni får titta vidare om ni vill. Om ni själva är spekulanter på bostadsrätt så är det viktigt att man sätter sig in mer i det. Men lite allmänt så kan man ju då kanske få föreställningen att man köper en lägenhet när man köper bostadsrätt. Och det är ju en sanning med modifikation, för en bostadsrätt är egentligen en ägarandel i en bostadsrättsförening. Så man köper en andel i en bostadsrättsförening. Att man har den här ägarandelen, det gör att man får nyttja en viss del av föreningens fastighet, som då är lägenheten. Man får nyttja den och man får, vad heter det, förvalta den. Alltså man får göra vissa investeringar och sådär i den, som man då hoppas få tillbaka när man säljer den sen givetvis. Mer långtgående sådana rättigheter givetvis än i hyresrätten, där man ju inte får göra så stora ingrepp på sin lägenhet. Men även här så är det viktigt att tänka på att man får inte göra vad som helst, för att det är fortfarande så att det är föreningen som äger fastigheten. Viktigt att tänka på. Det här regleras i huvudsak i bostadsrättslag. Och vi tittar på några utav paragraferna där som får exemplifiera då det här med bostadsrätt. Jag har valt ut lite det jag tycker är det viktigaste helt enkelt. Första kapitlet, första paragrafen. En bostadsrättsförening är en ekonomisk förening som har till ändamål att i föreningens hus upplåta lägenheter med bostadsrätt. Det är det vi lite har pratat om, att det är så att man köper en andel i föreningen, och här definieras då att föreningen är en ekonomisk förening, som man kan lära sig mer om när man läser associationsrätt som man vill. Och att, ja, vad ändamålet med föreningen är då. Första kapitlets tredje paragraf. Upplåtelse av lägenhet med bostadsrätt får endast ske till den som är medlem i bostadsrättsföreningen. Det är viktigt att tänka på att man måste antas som medlem för att man ska ha rätt att bo i den här bostadsrätten som man då har köpt. Och ja, sen så resten där, det är det vi också har pratat om. Bostadsrätt är den rätt i förening som en medlem har på grund av upplåtelsen. Första kapitlet, fjärde paragrafen. Upplåtelse av en lägenhet med bostadsrätt ska ske till nyttjande mot ersättning. Om vi börjar med det. Det är alltså så att man ska betala en viss avgift. Olika hög. Man kan säga att avgiften ska inkludera alla typer av avgifter som finns eller kostnader som finns för föreningen. Och en del i det är om föreningen har lån på fastigheten. Så måste ju det täckas då. Räntekostnaderna måste täckas utav medlemmarnas avgift. Och det ska man vara lite vaksam för när man köper en bostadsrätt. Att köper man en bostadsrätt med väldigt hög avgift, så kan det ju vara så att föreningen har mycket lån. Och det är ett visst risktagande man tar då. Och det kan ju givetvis vara så att de har lån även om avgiften är låg. Men man kanske ska vara extra vaksam om det är en hög avgift. Plus att det blir ju ganska dyrt för en själv. Om man samtidigt tar lån kanske för att köpa den här bostadsrätten och sen dessutom får betala för föreningens lån genom en hög avgift då. Så det ska man titta på och tänka på när man köper. Sen står det också att upplåtelsen ska vara då utan tidsbegränsning. Och med det menas helt enkelt att man har ett besittningsskydd till lägenheten. Man kan inte kastas ut hur som helst. Och besittningsskyddet, det kan brytas. Det är också viktigt att känna till. Alltså man får inte bete sig hur som helst. Om man bryter mot lagen på något sätt eller om man bryter mot föreningens stadgar så kan man alltså förlora sitt besittningsskydd. Fortsätter. Andra kapitlet, första paragrafen. Första stycket. Fråga om att anta en medlem i en bostadsrättsförening avgörs av föreningens styrelse med iakttagande av de villkor för medlemskap som anges i föreningens stadgar och bestämmelserna i detta kapitel. Det är styrelsen som avgör om man får bli medlem eller inte. Det finns regler i lagen
om vem som kan bli medlem och hur man kan bli medlem. Och det finns också bestämmelser i varje förenings respektive stadgar för vem som kan bli medlem och hur och så vidare. Och det är ju väldigt viktigt att man blir medlem. Annars så har vi sett här att man inte har rätt till sin bostadsrätt. Och därför så är det viktigt att det finns vidare reglering av det här. Andra kapitlet, tredje paragrafen, första stycket. Den som en bostadsrätt har övergått till, alltså om man köper en bostadsrätt, får inte vägras inträde i föreningen om det villkor för medlemskap som föreskrivs i stadgarna är uppfyllda och föreningen skäligen bör godta honom som bostadsrättshavare. Så styrelsen kan liksom inte hur som helst, hipp som happ, bara bestämma att den här personen vill vi inte ha. Utan det måste finnas stöd för ett sådant nekande i föreningens stadgar. Jätteviktigt att tänka på om man engagerar sig i en bostadsrättsförenings styrelse. Och också om man ska köpa sin bostadsrätt, att man tittar på stadgarna och ser, är det här stadgar jag kan skriva under på? Är det så att kan jag bli medlem i den här föreningen? Det är viktigt. Lite kort bara vad det där om bostadsrätt. Vi tar lite om andrahandsuthyrning av bostadsrätt också. Och i likhet med som vi tog med hyreslägenheten tidigare så finns det då bestämmelser som säger att man måste ha, i det här fallet så är det föreningens styrelse, bostadsrättsföreningens styrelses godkännande. Men i likhet med bestämmelserna för hyreslägenheten så finns det alltså undantag. Och ett undantag är att hyresnämnden kan bevilja uthyrning i andra hand, även om styrelsen misstycker mot detta. Om man då har beaktansvärda skäl, och det här kan man läsa mer om i 10:e paragrafen. Och sen är det något annat som är viktigt att tänka på som är relativt nytt, i alla fall nu i början av 2014 som vi är. Det är att sen förra året så har man möjlighet faktiskt att ta ut lite extra pengar i andrahandshyra då. Förr var det så att man var begränsad där, man fick inte, skulle inte tjäna massa pengar på att hyra ut, utan man skulle ta ut avgift då för den avgift och driftkostnad som fanns på lägenheten, och utöver det skulle man inte tjäna några pengar på det. Men det har man gjort om nu då i en ny lag, som ni kan se här, lag om uthyrning av egen bostad, där man också kan få betalt för det som kallas kapitalkostnaden. Och det är en form av ränta på bostadens marknadsvärde kan man säga. Så konsekvensen blir helt enkelt att man kan ta ut mer pengar av den som hyr en lägenhet i andra hand av en. Och på så sätt faktiskt tjäna lite pengar på den affären. Motståndaren till detta har ju sagt liksom att ja, men då skapar vi en andrahandsmarknad som trissar upp hyrorna för folk. Eftersom många är beroende av att bo i andra hand. I storstadsområdena är det svårt att få tag i lägenheter. Då kan man behöva hyra i andra hand. Och då kanske man behöver hyra en bostadsrätt i andra hand. Och att man då får betala väldigt mycket pengar. Mer pengar än vad det egentligen hade behövt kosta. För att då den här som hyr ut vill tjäna lite extra pengar på den. Och det kan man väl tycka vad man vill om, höll jag på att säga. Det får ju ni resonera er fram till vad ni själva vill. Och skulle det vara så att ni hamnar i en sån här situation någon gång. Man kan alltid kolla om ni ska vara den som hyr. Så kan man alltid jämföra dem. Man ska titta vad det finns för avgift och vad driftkostnaderna är. Och utöver det så får man titta på det där tillägget. Är det skäligt? Är storleken på det skäligt? Eller kan man anse att det är alldeles för högt? I så fall bör man kontakta hyresnämnden för att höra om det är okej att de tar ut så mycket pengar. Och samma sak om man är den som ska hyra ut, att man noga kollar vad man får och inte får göra här.